Ers du ur vavnon, ströttne eller havn, så du kanske bara hörst om Hujun, Bumsamar, Kosna, Borgavug, Siskatrö, Åsaskolan, Kristianskirchen, Bethesda, Atlantis, Kajhödna, Norrlösö, Skoltavi och att möjligt annat som du så gärna vilt uppleva. Nu har du möjligheten att komma norr! Ojebus, tunnelsen är en känd av december och uppleva allt detta. Du kanst ösen tjejbo i Alfa, Bökande, Kui, Tilsja, Anne, Flore, Cheap, Setsport, Heia, Bune, Kosa, Bune, Elding, Tjavime, Vell, Image, Berglund, Norja, Lidbo, Kabi, I, Elin, Tova, Binstovia, Lovrellen, Skort, Norja, Heimavirsjö.